Vem är det? Det är jag, Göran Forslund, för att komma in. Ja, förlåt, jag är lite upptagen bara. Ja, okej, kom in då. Nej, men hej. Hur går det för dig? Alena berättade att du var tvungen att jobba, så att jag tänkte att du kanske ville ha lite mat och en öl. Ja, tack ska du ha, Göran, men jag tror inte jag hinner, så jag måste vara klar med alla de här pappren till imorgon bitti. Jaha, Bamses julpyssel där.